Jag bara, du har inte insett. Du har inte insett hur jobbigt det här kommer bli. Så jag bara, det kommer bli kul. Jag tänkte så här. Alltså jag har ju sett ett... sett en film om en kille som gör 14 högsta topparna i världen. Så jag tänkte att det här gänget ska ro du klart. Ja, men tjejnare monkan. Nej, att vi ska göra alla 15 toppar eller 1500 i Jämtland. Vad tror ni om det? Hade du någon pannlampa med dig då? Nej, ingen pannlampa. Det är därför jag tog med pannben. Har du mer spart att gå fast? Ja, jag har det. Jag är lite glad ut. Ja, minus 23, det är slut av mars. Skulle välja, tänk att man ska ut och göra en snabb mission. Det gör man ju i slutet av säsongen. Det är bara inte gött. Tack allt har du inte varit på hela vintern. Alltså. Men nu ska vi åka upp till Vallbo just nu. Sen ska vi ta skoter upp till Lunders stugorna. Och sen ska vi tura in i Lunderspasset för att sen fortsätta över till Vålstugorna. Och där kommer Jocke sen plocka upp oss och sova en natt. Men sen fortsätter vi resan inåt i Deep Jämtland, Härjedalen, för alla Härjedalen homies. Det är väldigt viktigt har jag hört. Det är första etappen skoter. Vi har tolkat lite över en mil nu så man börjar bli lite trött i armarna. Jag har bara haft 7 meter på platten in. Nu går vi in här upp mot Gruvfjället. En topp som knappt syns att den är 1500 meter, men den är det. Så att vi tar den för säkerhets skull. Jag är på 1500 meters höjd och vi har klarat första toppen! Sämst i Jämtland. Sämsta åket. Det var bara isigt, skrovligt, inte ens värt att filma. Kör vi på här upp till Västlingsrända. Jag tar den! Det var nästan hela dagen har gått här. Jag börjar förstå ungefär hur varje dag kommer att se ut. Det känns ändå tryggt. Home run. Klockan har passerat 5. Vi hade 1,2 mil från berget i bakgrunden. Men lite längre än jag tänkte kvar. 1,2 mil var, är mycket. Homerunnet tar aldrig slut. Du har mer is i skägget än tidigare. Ja, lite nött och lite russin. Vart fan är Vålstugan då? Det är runt nästa fjäll. Ja, där var det bakisoran. Jag trodde inte alls att det skulle gå så långt som det varit. Det har varit mycket, mycket längre. Nej, det var det inte. Jag tror vi bara förträngt det lite grann. Känns som lite myskubbe när jag sitter och pratar med ett ljus framför mig också. Jag kan inte se. Du ville ha lite julaftonsmorgon. Jag känner också att det skulle passa rätt bra på... Om du var julvärd, vad skulle du sagt? Hej, det här är min... det här är min sommar. Nej, vad fan säger jag? Den sista festen, vad är det de säger? New socks, new day. All right, då är vi uppe på en bonustopp här i Härjedalsfjällen. Men härifrån ser vi det mesta vi ska göra från och med, ja, från och med nu. Sten, back, två, fem. Oceans and oceans, deep submarines,
Gänget körde bra idag. Alltså alla skräddade bra på facet vi hittade här på Helmstöten. Kul att se Jeppe blästa snabbt då. De drog några riktigt fina svängar. Monkan gjorde ett riktigt double drop. Och bergsjätterna Ville och Blinkers visade en riktigt guidesväng. Skulle ta. Det var 5 av 5, 10 av 10. Fint fjäll. Var 2 toppar över 1500 och nu ska vi gå till Helax fjällstation. Finare loggen. Glömde huden här uppe tydligen. Har vi gått 2,2 mil. Skulle köra utan skinsen ner för backen här. Kan man inte titulera sig med kanske mest höjdmeter idag då? Dag 3. Topp, jag vet inte vad. Inte så att jag försöker tävla eller så, men man vart ju först upp på högsta toppen. Just nu är jag högsta personen i Jämtland. Ingen kan vara högre än mig just nu. Ja. Är den där högre? Vad fan? Vad är det här? Nedan. Har du släppt upp en vinsladdare på berget? En Grand Sud Merlot 2021. 1, 2, 3, 4, 5, 6 personer på sjätte toppen, eller? Snyggt hörni. Nej, det är 7. Oj, så. 7, en till finger. Jag har 6. Nej, upp på den. Sjunde toppen. Sjunde toppen är det. Är det det? Ja. 3, 2, 1, dropp. Norra Helagstoppen. Ja. Toppen åk alltså. Det var kul som fan. Där jag kallar den. Det var bästa åket på resan. Lite tråkigt att man inte gjorde en cool skrivninglinje som ni gjorde, men det vart fan mycket purusvängar där också. Nu får vi se hur rännan är då. Antagligen inte riktigt lika. Yes! Det är mellanåk. Det är bristande skare. Men han kör ändå, vet ni. Han är inte rädd. Ska du ha en trea ut här eller? Det tycker jag vi ska ha. Åh, det var ju fint ju. We are back. Jag tog helt slut på predikstolen. Fjärde toppen för dagen på Helax. Men här uppe har vi ett riktigt glatt gäng. Fan vad bra jobbat på er. Nu ska jag köra pilgrimsrännan. Fan vad bra. Oj. Nej, men vi är på dag 3. Mm. Och nu har vi dragit på att fan, om vi tar skars samma dag som vi tar alla toppar på Helax, så då blir det lite lättare idag imorgon. Så nu är vi klockan strax efter 4:30 någon gång, tror jag. Kvart över 5 är den. Oh fuck, vi kommer komma hem mitt i natten. Ja. Men vi ska ge oss på skars nu. Alltså det här är så smart att vi gör det här.
snart är vi snart och snart, men vi i alla fall vi fortsätter mot den nionde toppen. Och det här är den sista solen vi ser idag. Ja, det kommer bli lång och slitsam kväll ändå i mörker. Har du någon pannlampa med dig då? Nej, ingen pannlampa. Det är därför jag tog med pannben. Det är mörkt att gå alltså. Hello party people. Extremely dark. Vi ska in när vi kommer ner. Jag tror vi är 6. 7. Yes sir! Fan vad bra jobbat! Jag vågar typ inte känna efter. Jag vågar inte. Hej Tom. Det var en lång jävla dag. Du är trött? Jag är så jävla trött. Jag är helt ologiskt att gå med. Jag måste bara få mig. Jag kan inte gå med. Ska vi gå igen? Ja. Det känns riktigt orimligt just nu. Det här är nummer one fotkillen. Ja. Det var bild på det här. Dag nummer 4 på jävlar. Dag nummer 4 på turen. Dag nummer 4. Toppen då ja. Vi har precis tolkat över Sydsjön och är på väg in i ekorpasset. På väg mot Sydskalstöten som blir enda toppen idag. Så att idag vilar vi benen och kör bara en topp. Sydskalstöten va? Det är 10 va? Number 10. Två händer. Kroppa här just nu. Uppe på 15:e toppen. Nej, 10:e toppen. Jag var redan hemma där. Men ett gäng ser sig ner till Sydstation. Det är våran lätta dag idag med en topp bara. Men jag och Jeppe tänkte kolla på sydsidan här. Något vi redan vet är skitsidan på alla väg, för det har varit så påverkat. Men det är lite tråkigt att inte göra cool skiing om det går. Så vi ska se om det finns något roligt innan vi åker hem. Fan, ja, men pilgrimsrännan är i alla fall en pilgrimsränna. Det är kul att ha gjort den, men det här är bara skit. Trappor är tunga. Fan vad mysigt jag hade här då. Det ser ut som att man är på en sån här kollo eller något. Det är brandmansäkring. Nej, vi håller på att diskutera hur vi ska göra det här snabbt. Och så alla vill testa det smala repet. Vi går i lightweight. Vart är det? Jag har ingen sele, det är det som är problemet. Det är det som var. Jag kör så här. Vad fan är det som inte stämmer? Jag glömde sele. Alltså det här går ju. Det är ju nice. Om jag mår bra? Oh. Nej, det gör jag inte. Jag mår ganska dåligt faktiskt. Det börjar kännas att man har varit ute i 5 dagar. Det blir bara liksom tyngre och tyngre för varje morgon att kliva upp. Men det är också morgon och lite morgongnäll. Så det kommer ge med sig, sen kommer det bara bli en toppen dag som alla andra dagar. Vi ska gå 3 toppar och klättra lite grann, fira oss lite grann. Det kommer bli mixed emotions, tror jag, uppe på fjället idag. Ja, men just nu känns det bra. Vi får se sen. Jag försöker liksom att tänka att nu är nu och sen är sen. Belasta varje fot lätt liksom, alltså liksom ordentligt. Så här. Bara, så här är det ju. Ja, det är. Macaroni alltså. Där är det luftigt. Hittills har det gått bra. Då fortsätter vi då. Ja. Jag älskar grepp. Känner mig, känns bra, känns kul med något annat än att
Gå massa mil bara. Det här är lite spännande också. Men det blir lite sportigare. Peak number 11. 11. Ska vi ner här alltså? Ja. Jag hade kunnat åka den här också. Men vi ska gå. Jag var nere i bowlen och hade gött. Och sen så bara råkade jag hamna här igen. Men det här är jävla gänget. Ja, vad fan. Det jävla gänget som bara fortsätter gå hela tiden. Den där toppen, det är topp nummer 12. Den ska göras. Vi kan ju också rikta precis som jag gjorde på något steg, bara på rundan. Det är för det här man ska sätta sig i. Kopplar in mig, jag tror det här är bästa efter 5 dagar egentligen. Ja. För detta fel. Får se på lättnaden. Det är fan inte min grej det här med klätterbiten alltså. Jag har inte aldrig mer jag vill. Klumpbergens blir det nu uppe på Storkilen. Jag vill ha första. Jag kanske tar en liten, ja. Okej, peak number 12! Woohoo! Sista toppen och sista krafterna. Ja. Tredje toppen för dagen. Boom. Och Siltraversen är typ klar för oss, tror jag. Nej, det är det sjukaste med den här Siltraversen, att man är här uppe och går förbi så jävla mycket feta saker. Ändå hatat sig upp och varit rädd, och så får man ingen belöning. Det är lite kul att de hejtar på att göra Siltraversen, men det de gör med hela projektet är att gå en lång travers över hela Jämtland. Ja, det är skräckblandad tjusning som vi vänder oss mot öst och Bunnerfjällen. Och så, ja, sen är det klart. Men det är långt från över. Man kan ju för fan. Västra och östra Bunnerstöten. Sista två av 15 över 1500. Ja, hur känns det då? Ja, det känns, alltså... Man känner i stämningen i gruppen att det är sista dagen att man, här, ah, men man börjar se ljuset i tunneln på det här. Men också känner man ju att det är tråkigt att det börjar ta slut. Vi har precis kommit till feströndan. Vi har okay. varit tvåa på den idag. Ja, typiskt. Ja, så lite. Nära. Tog oss 6 dagar att ta oss hit, men vi hann inte för. Ja, fan också. Vi skulle börjat här. Let's go! De här skidorna kan man inte bromsa så mycket. Man får liksom bara lägga ner dem. Bra. Är det okej? Shit, vad sjukt. Alltså det där var fan the crash. Är det lugnt eller? Ja, ah, fan, det är tvärlugnt. Ah. Ömt. Ja, ah, lite ömt är det. Det är så. Men alltså inte från crash, alltså från gott. Ah. Ja. Sista toppen. Den känns ändå görbar. Alltså jag har ju mantrat i huvudet kebab, pizza. Pommes frites. Och sen så vill man ju ha lite
Sojs det börjar nojs på det också. Sista toppen för projektet. Och vi har bestämt att göra det i armkrok. Så att vi tar den allihopa tillsammans. 15 toppen! You think you're getting cold? Cause you've been acting cold. I'm coming for your soul. I have no mercy for a 9-year-old. What you see in the daytime, they just won't believe. Yes, sir. When the night comes, yes, they'll be tossing in their sleep. Yes, sir. Det här måste vara världens längsta home run på världens längsta tur. Drömmar. Ja, men det känns, alltså jag är ganska jävla glad faktiskt. Skulle kunna fortsätta göra det här livet. Toppar livet. Jag har gått 42,3. Nytt rekord! Ja! Över 4 mil. Fan långt. Är det ett maraton 42? Ja. Du har gjort ett maraton. Fan nice. Det är nacho. Alldeles för mycket smärta, alldeles för mycket glädje. Det har liksom varit mycket känslor under 6 dagar. Man har varit nere i jävligt djupa svackor och man har varit uppe på jävligt höga toppar. Faktiskt som 15 högsta toppar egentligen. Men då drar vi och äter... FS. Är det FS eller? FS. Har de öppet? Hur länge har de öppet? Vi kan gå på, åka på Pigos i Duved. Pigos är också bra. Ja. Fan. Har du nyckeln? Ja.